Det är ju grundträning, alltså fallteknik och uppvärmning för målvakter. Och det viktiga är att man jobbar framåt hela tiden. Ja, det viktigaste är att man tänker på tekniken. Det är klart det är jobbigt, men det är då man ska vara som mest fokuserad när det blir jobbigt. För det är då man får in den tekniken bäst. För att man har som minst ork i huvudet då. Då är det ännu viktigare att man slänger sig rätt, kommer upp rätt och fångar bollen.